One more drink, or one more Bacardi. One more dance at this after party. We still going, going strong. Speed so fast, like a Ferrari. We get wild, like on safari. We still going, going strong. And all of these good things, good things, good things. All we need, good things, good things, good things. Här har vi Cavallini, Hattrick. 3+1 ifrån kanadensaren. Och det är 8-2 för Modo. Dunder, Cavallini, Jonsson, Cavallini. Jamal! Det är ett mål för Modo! Adam Cavallini. Ja, den här kedjan är ju glödhet. See the sunrise, we are in a zone. 5 a.m. and we still are rolling in the deepest of my emotions. We are in a zone. And all of these good things, good things, good things. All we need, good things, good things, good things. Och det är skickligt! Och det är mål! I nummer 1 överläge för Modo. Han inte går mer än 7 sekunder. Och där är kvitteringspuck i derbyt. Jonsson tillbaka till Cavallini på backplats. Cavallini lägger på mål och han kvitterar! Modo är tillbaka! 3-3 är i matchen och det är även Cavallini som gör målet. Ja, de hade lägena på slutet. Som gör 3 av 4 mål.